Man ska inte påstå att allt resande är glamoröst precis. Det här är Hässleholms tågstation. Jag sitter klockan är 11 på kvällen. Jag ska snart ta nattåget till Stockholm. När man reser mycket så vill man ju resa så lätt som möjligt. Och är man då en sån här tidningsläsare, magasinsläsare, så blir det gärna många kilo i ryggsäcken. Och applikationen Readly har bestämt sig för att försöka lösa det. Den kommer att lanseras i nästa vecka. Jag har fått förmånen att ta en liten förhandstitt på den, så att häng med. Då kör vi en liten förhandstitt på Readly som applikationen heter. Släpps alltså i början på nästa vecka. När jag kommer in i applikationen så ser jag en lista med tidningar. Och här är det då meningen att alla tidningar ska finnas hos mig om just nu är det ett urval. I botten här då så kan jag välja att titta på tidningarna så som de är nu. Jag kan ha lite favoriter som jag har stoppat undan. Ligger bara en än så länge, Macworld såklart. Jag kan titta på status på mina nedladdade tidningar. Och här kan jag då välja hur många tidningar jag vill att den ska spara. Just nu ser det ut som jag kan välja allt från 10 upp till 50 tidningar som kan ligga undanstoppade. Jag kan också styra här om den ska kunna hämta hem tidningarna jag sitter på mobilnätet bara, eller om den bara ska plocka den när jag sitter på wifi. Och ni ser de här strecken här under, de indikerar då hur långt nedladdad den är, så att här har vi en tidning då som bara har hämtat hem ett par sidor i början, sen har nedladdningen avbrutits. Och appen måste alltså ligga främst för att kunna ladda hem någonting. Ganska naturligt. Om vi fortsätter att titta i botten här så hade vi alltså downloads där och sen så har vi bokmärken. Och det är alltså bokmärken då som leder rakt in till en plats i en tidning. Så att här har jag då sparat undan ett bokmärke för hur man kan hacka iPhone 5. Det finns också en listning av kategorier. Och här ser man väl då kanske, nu är ju det här en tidig version, men här ser man då kanske begränsningen. Om vi klickar på mat till exempel så finns det bara en enda mattidning. Som faktiskt dessutom är en vintidning då. Men annars så är det liksom väldigt enkelt. Man har inte krånglat till det som i Mag Plus till exempel. Jag klickar på en titel här och så kommer jag in och så klickar jag på den och så får jag upp första sidan så här. Och det enda jag kan göra egentligen är att jag kan bläddra från sida till sida. Jag kan klicka i mitten och då får jag upp en scrolllista här där jag kan hoppa direkt till någon plats i tidningen. Jag kan naturligtvis också ta tag i markören och kliva framåt. Och sen så kan jag zooma. Zooma in och zooma ut. I toppen så har jag en back-knapp för att gå tillbaka till översikten över alla nummer av just den här tidningen. Men här har vi då en spännande grej. Jag ska se om vi kan få fram det än så. Och så lite skärpa på det kanske. Sådär. Vänstra där är inte så kul. Det är bara en bokmärkesfunktion. Men här kan jag då alltså dela med mig av den här. Och just nu, eftersom tjänsten inte är lanserad än, så funkar det inte. Men jag har frågat och fått se hur det är tänkt att fungera. Om jag tar till exempel den här sidan som jag är på här just nu. Om jag tar den här sidan och väljer att skicka den till Facebook, så var frågan, vad händer då? Och då kommer det se ut så här, att det genereras en speciell sida med tumnaglar av den här sidan som jag var inne på. En förhandstitt också på framsidan på just det numret och en beskrivning och en möjlighet att ladda hem. Och om jag har förstått det rätt, så det som kommer att hända här då, det är att en som inte har ett konto från början kan alltså ladda hem den här appen och titta en gång på det utsnittet som jag har delat med mig av. Så att om du själv inte är, ska man säga, prenumerant på den här tidningen, så kommer du att kunna sätta upp Readly från scratch och gå in och läsa det som jag har valt att dela med dig en gång. Vill du sedan läsa resten av tidningen, eller du vill läsa den artikeln en gång till, då måste du skaffa dig ett konto. Och kontot är ju Spotify-modellen, det är all you can eat. Så att poängen ska alltså vara, lösningen på det här tidningsbehovet då, det ska vara att man kan betala 99 kronor i månaden och få tillgång till alla de magasin som då finns här. Och du ska kunna läsa dem hur mycket som helst, obegränsat. Exakt så som Spotify funkar, exakt så som Netflix funkar.
Min uppfattning om det här är väl helt given. Är man en tidningsläsare så är det säkert det här man vill ha om man är en magasinsläsare. Funkar det på mig? Nej, det gör nog inte det. Jag läser inte tidningar, jag konsumerar inte medier på det viset längre. Men jag tror definitivt att det finns ett window of opportunity för gänget bakom Readly att under en ganska så lång tid framöver här fylla ett behov för de som älskar magasin. Och jag känner ju faktiskt en sån. Den vill jag ha när mina tidningar finns med.